Och det kan vara olika anledningar. Mycket kan vara rädsla, mycket kan vara lite svårt, men det kan också vara att man ser att man vill gärna ha en ung och hungrig. Och det vill vi belysa egentligen, vad är ung och vad är hungrig? Egentligen bryter du ner det där så är det ju att någon ska vara produktiv, någon ska vara driftig och någon ska vara brinna för det arbetet man gör. Och det behöver absolut inte vara en ålderskategori. Och därav så vill vi belysa det och säga att herregud, det här är ett kompetenssvinn. Det måste man ta tag i. Om vi tänker så här att man vill ha ung och hungrig. Om man bara ersätter det med kanske kompetent och hungrig, så får du fram rätt mycket kandidater som idag inte får jobben, som skulle vilja byta jobb, som har ett jobb idag men kanske behöver få en uppsving i karriären eller få nytändning och så vidare. Det är ungefär som en, man har inte i ett fotbollslag samma personer som spelar utan spelarna byts ut. Och här behöver man göra samma sak, även om stommen ska vara samma så måste man krydda ibland laget med det. Och då tycker jag att det behöver vara med enbart ålder, att alla ska vara mellan 30 och 40, vilket alla egentligen vill leta efter. Vad är den vanligaste anledningen till att äldre inte ens är attraktiva på arbetsmarknaden, tycker du? Ja, en av, det finns ju olika undersökningar som inte, även DO har gjort viss statistik och som vi refererar till också i rapporten. Det är just att produktiviteten, man är rädd att man inte är tillräckligt snabb eller att man kan säga att man inte kan lika mycket digitalt. Men om du ser att man skulle egentligen idag börja redan vid 40 års ålder, så egentligen är det bara en tredjedel av arbetslivet man då har arbetat, så man har två tredjedelar kvar. Om vi jämför det här bara med 20-30 senaste åren. Nu har ju man blivit produktivare, man blir starkare fysiskt, många, jag menar, hur många Ironman hade du som sprang, eller som är 40-50-åringar som springer idag eller tävlar i det idag, och vad hade du för 30-40 år sedan när du springer lopp och så vidare. Så vi är fysiskt även mycket mer i matchen än vad vi var tidigare. Och det måste hänga med även i vilka som får jobb och så vidare.